Jag hoppas verkligen på att få en traineetjänst. Den här dagen går ut på egentligen vad välkomnande, sammanhållning och egentligen kärlek. Någonstans här jag parkerar cykeln. Ja, bara, jag vet typ inte ens riktigt vad Forefront gör idag. Har ni tid att ta en sväng förbi campus också, eller? Det är hemligt. Det viktigaste är inte att lösa själva uppgiften, utan det är att man visar att man kan jobba tillsammans i en grupp. Kan man inte få allihopa? Det vore ju trevligt. Ja, nej, det där är inte mitt. Ja, vi har en utmaning framför oss, helt enkelt.